Ja, nu är det sommar och nu är det sol. Nu är det solsken i hagen eller koskit i hagen. Mm. Ja, vi har lite mulet idag, men ja, det är sommar, det är varmt. Mm, det är varmt, det är varmt, det är varmt. Ja, det är händelserikt i alla fall. Och då, det kan man inte klaga på. Mm. Ja, det händer många konstiga grejer. Det är mycket signalvärden. Ja, det får man lov att säga. Mm, det blir mycket optik nu då. Det måste det ju bli. Tack och lov kan man säga. Ja. Men, ja. Man får känslan av att ett folkbildningsprojekt trots allt. Det får man faktiskt. Det är fan det enda som gör att man står ut. Ja. Det har inte varit det så vet det fan alltså. Ja, det ligger nog något i det, men ja, som sagt, det är väl naturens lag att det ska gå till som det gör på något vis. Ja, det verkar ju som. I alla fall mänskligt liv är inte smart nog att lära sig på ett lugnare sätt. Ett smartare sätt. Mm, inte ännu i alla fall. Inte ännu i alla fall. Men vi håller på att ta ett steg. Ja, det tror jag nog. Ja. Mm. Det tror jag nog. För det är ju så här, precis som vi brukar säga, så här, visdom är hela lidande. Mm. Men någon gång så blir människan tillräckligt vis för att inte behöva skapa mer lidande för att bli visare. Så är det också. Mm. Men det är det inte. Nej, men vi är nog på väg alltså. Jag hoppas det, för det är jag tror att vägen. Jag tror att det är det där steget som jag brukar prata om. Alltså där vi måste ta steget från att vara filosofiskt materialistiskt orienterade till att bli mera intellektuellt, emotionellt orienterade. Mm. Mm. Eller som jag brukar säga, men om du inte förstår din egen känsla i en given situation, vad fan förstår du då? Ja, det kan man fråga sig. Ja, det kan man faktiskt göra. Då känner man bara. Mm-hmm. Då förstår man inte så mycket. Så är det ju. Men det är ju att man ska inte bara förstå en massa utan att känna något heller. Nej, nej, nej. Man får ju ta nya saker kanske, nya nivåer på förståelsen. Mm. Det kan ju vara en bra grej. Jag tror vi har kommit till en rätt bra grej. Jag tror vi här i Sverige ligger på några sätt väldigt bra till och på andra sätt lite mindre bra till. Vi ligger väldigt bra till. Vi har utvecklingspotential i det här landet på många fält, kan vi säga. Så kan vi säga också. Mm. Ja. Och det är som sagt, ja, det är måndag, det är en ny vecka. Mm. Det är den 27 maj 2024. Så. Och nya veckor börjar alltid med måndags. Det där lite vanligt bara. Mm. Det är lite vanligt mysigt. Som det alltid bara gör. Uh-huh. Och de här signalerna som kommer, de är ju lite sådär mycket, mycket dubbelhet i det här så att man ska behöva tänka till och det står inte rakt skrivet men samtidigt är det ju saker som är så uppenbara så att det liknar ingenting. Kan man tycka. Mm. Men det kan man ju... Nästan som det vore ett syfte med hur de uttrycker sig. Ja, precis alltså. Mm. Och både Svenska Dagbladet och Dagens Nyheter gick ju ta med fan i stå alltså. Sen i lördags. Det var inte en enda nyhet som var liksom... det var tyst på de här klokskapsartiklarna också. Väldigt sådär bara pang sa det. Ja. Mm. Ja, för jag noterar ju att det inte kom några från din sida, men jag måste erkänna att jag har letat det själv, för jag har varit upptagen i helgen med det ena och det andra. Så. Ja. Fan, det var så det var alltså. Ja, lite speciellt faktiskt. Ja, jag tänkte att det inte kom några för du var upptagen med lite judotävlingar och grejer. Nej, det fanns ingenting sådär, så det var lite speciellt alltså. Ja, det är det ju det här tiden. Mm. Mm. Det, och jag tror det hänger ihop med rätt bra med alla andra grejer som sker i omvärlden. Jag tror, det gör nog det faktiskt. Mm. Men först som sist, kära du, så ska vi alltid, som alltid, tacka då för det benägna bistånd som den här exponentiellt växande följarskaran på Facebook i alla fall då
ja, utgör. Ni är fantastiska alltså. Ja. Det här gör ju skillnad. Ni ser ju, ja, ni ser ju verkligen nu hur det här går tillbaka och finns liksom. Vi har lagt ut spåren för att komma hit och hela tiden i det här. Och man skulle kunna säga, som Conny har lust att säga nu, att det duger inte att bara berätta om Ivar Kreuger. Nej, det gör inte det. Då får man väl snitsla en bana då, så hittar man ett Kreuger förr eller senare då. Vet du vad? Det räcker inte, att berätta systemet i skuldmättan heller, har jag kommit på efter 10 år. Nej. Ja. En kombinationen kanske? Ja, bland annat. Men som sagt, det största av tack vi går på Swish och Patreon för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hänger på Telegramtjänsten. Som ja, att ni hänger med i matchen helt enkelt. Ja, det är riktigt bra alltså. Och vi ska se några olika exempel idag på hur det här gestaltar sig då, den här alltså, så att säga, marknadskommunikationen eller opinionsbildnings... insatserna då. Och nu har ju en hemsk gängledare gripits av den turkiska polisen och sådär bara, och konstaterade då att det var Ismail Abdo som internationellt efterlyst av Interpol, och vederbörande greps med skyddsväst och vapen, men släpptes senare mot borgen för 20 000 turkiska lira, motsvarande 6 600 kronor, skriver turken. Men det verkar inte, det är liksom... Det var billigt. Ja, det var, kan verka inte vara någon stor förseelse. Det kanske är 12 års lön, eller tycker jag, vet inte. Men... Ja, jag vet inte. Olicensierad pistol och 12 pistolkulor tagit i beslag av den turkiska polisen. Mm, och inga besked och inga uppgifter verkar det vara. Nej. Det där är ju konstigt. De har inte fått något besked från svenska myndigheter då. Åklagaren då av turkiska myndigheter eller liknande. Nej. Och att han är turkisk medborgare försvårar utlämningsprocessen då Turkiet inte lämnar ut sina medborgare. Nu blev det något jävligt konstigt här, kan jag säga. Okej. Ja, nu. Ja, jag vet inte. Hör du mig fortfarande? Jag märker. Ja, visst. Ja, det är bra. Och märker ingenting. Nej, det är ju konstigt. Ja, det verkar. Det var lika hela tiden. Ja, det har varit mycket konstiga grejer med internet nu, tycker jag. Och den här gripne då, ja, vad ska man säga? Han är dödsfiend till Rysliga räven alltså. Rysliga räven, ja. Och de är dödsfiender, okej. Det är de ju. Ja, det står ju Expressen, så då är det väl så. Det är ingen risk att de här gängen här är någon konstruktion på något vis. En stor teater och sådär. Det finns en viss risk för det i det här, ja. Ja, det gör det faktiskt. Ja, det gör jag det, kan det, inte säga att det verkligen är så, men det finns en viss risk för det. Det gör det, helt klart. Ja, har man länge röda räv, eller, ja. Rysliga rävens, högra hand då, alltså kurdiska räven, ja. De var kompisar först. Ja, först, ja. Ja, tillsammans strider de kriminella nätverket. Foxtrot alltså. Ja, en fram och två bak alltså. Exakt, ja. Ja, det kunde ju varit en vals. Ja, men jag tänkte så här, alltså just att det blev 6600 kronor. Jag tänkte, det är 66, det fattas en sexa bara. Så är man liksom, för det innebär ju någonstans, de är ju ändå inte högst upp, de här nätverken är i alla fall inte högst upp i hierarkin. Nej, det kan de inte vara. För det verkar ju som att Donald Trump, han har ju gjort ett ganska gediget arbete med att samla ihop då storleksordningen 56 länder då, som, ja, om de ska samarbeta med USA i några som helst sammanhang, måste se till att ta bort alla finansieringsmöjligheter för terrorism. Mm.
Mm. Man vet ju inte riktigt alltså. Det gör man ju inte så länge, men man kan ju ordna och man kan ju tänka och man kan fundera. För det verkar komma fram nu allt mer då i det här, att det verkar ändå koordinerat och planerat allt det här med motverkan av den djupa staten. Men för att se det så måste du först acceptera att det finns en entitet som vi kan kalla för djupa staten. Ja, det är ju ett problem, det måste jag, kan jag hålla med om. Det är ju ett klart problem alltså i det här. För det är många som inte riktigt köper det än. Alltså. Och andra det gör kan... det ju väldigt svårt för en annan att prata med. Ja, men så är det väl också. Jag tycker det är lite lustigt ändå att man i det här läget fortfarande sitter och håller fast i det här gamla. Oh, men alltså, vi får se, vi får hjälp. Nu jag såg herr talman i natt, det senaste avsnittet med doktorna. Ja. Mm. Och det var ju djupa staten hade minst en underjordiska gångar. Men det är bara sossarna som råkar idag i Sverige. Så, små myrsteg, vi är på väg att etablera det i greppet även i det här landet. Och Caroline Berglund fångar här då direkt då, att det är intressant att se vilken underrättelsetjänst som är involverad i det här med gängvåldet. Nu har ju inte visat oerhört många underrättelsetjänster. Alltså för svensk vidkommande så står det inte så många till buds helt enkelt. Nej. Vi kanske har någon som inte vet om också i för sig så. Men det, det har hänt förr. Det har hänt förr, ja. Men officiellt så har det skett många. Vi har ju till exempel starten på alltihopa. Den är tydligen okänd för många politiker. Och sen var det ju Ramibi också. Det var inte heller känt riktigt för alla. I alla fall sägs det så, det vet ju inte jag. Men... Det sägs så. Det är en historia utan motstycke. Ja, den här talman liksom, jättekonstig ju nu. Och Korv-Johan, han vältrar sig i jag vet inte vad, korv med bröd höll jag på att säga, men... nej, jag vet inte heller om man ska säga om det. Nej, det är ju lite konstigt alltså. Men det behövs ju nästan något sånt där nu för att folk ska och skratta lite och säga att... men det har jag vetat hela tiden, men jag orkar inte bry mig liksom. Men nu måste du bry dig liksom. Men det är nog inte många så, de som inte bryr sig, men de flesta av dem har fortfarande förstått att de måste faktiskt bry sig, men vi kommer dit också. Ja, det gör vi alltså. Om inte annat kommer vi nog dit med hjälp av rädsla. Det verkar som att Åland kommer i ropet också. Det vore ju väldigt förvånande. Eller inte. Vi har väl nämnt Åland några gånger genom åren faktiskt. Ja, det har jag gjort alltså. Det kommer tillbaka idag också faktiskt. För det visar sig att ryssarna har noterat det här med att Åland existerar också. Jag trodde bara de kände till Gotland. Jag trodde också det alltså. Nej, man vet ju inte. Nej, det är inte lätt. Nu är det kommentarerna på det här inlägget med herr talman. Ja, det är ju upp och ner helt enkelt. De tror inte på det svenska folket överhuvudtaget en del. Men det kan man göra. Man kan ju misströsta mellan varv. Det är absolut. Alltså, det har hänt andra också. Jag har hört talas om det. Folk har gjort det många gånger. Men på tal om ingenting, det verkar som jag hörde mullra roskan här i bakgrunden. Kommer den över så får jag nog fan stänga av. Jaha. Men det ger sig. Jaha. Ja, fan, jag bor ju i hus, vet du, helvete. Det slår ju grejer ur eluttagen här. Jaha. Ja, i Taiwan är det rörigt också, du. Ja. Ja, och nu är den här Taiwan-presidenten, han är redo att börja samarbeta med Kina helt enkelt. Det är så. Han behövde titta lite på militärövningar, så kom han på. Han behöver bara bli omringad. Så alltså, man skulle kunna vända på det och säga så här att om inte det är så, det här är ju nyvald den här också va? Ja, han hade ju valt inte så länge sedan. Ja, just det. Och han sa väl direkt några sådana här konstiga saker som inte var... var väl inte populärt liksom. Men det var väl vid det här när han svors in då, installationstalet där som jättekonstigt alltså. Han har verkar bytt bord liksom. Jag tror vi kommer få se flera människor här i framtiden som bara liksom
byter fot helt plötsligt. Ja, ja. Installationstalet så påstod han ju då att, eller ja, krävde han ju då att Kina skulle sluta med de här, ja, politiska och militära förutmjukelserna mot Taiwan och ta ansvar då för, ja, upprätthållande av fred och stabilitet i det där sundet då. Mm. Nej, katten försvinn. Ja, jag vet inte. Det är ju konstigt. Alltså, nu vill han i alla fall samarbeta då. Och jag vet inte. Mm. Kineserna var inte roade. De ville ju ha det här One China. Och FN sa ju också ja till One China där. Och det har ju alla sagt hittills. Det... Ja, alltså det är ju snart som man undrar. Men fan är det som säger nej då? Han verkar ju vara överens de flesta. Ja. Konstigt. Jag undrar om den djupa ståten har någon verksamhet. Ja. No. Var det någon som flög? Flög inte Nancy dit en sväng? Jo, jag tänkte just, jag tänkte inte nämna henne, men jag tänkte just säga, hur är det med halvledarproduktionen här nere? Ja, precis alltså. Det där var ju lite tråkigt. Ja. Ja. Ja, konstigt alltså. Mm. Och, ja... Som sagt, och samtidigt åker Putin, han åkte på flög iväg någonstans i alla fall. Ja, det gjorde han. Åkte inte han till Norra Azerbaijan eller? Ja, just det. Ja, det var det då. Ja. Mm. Det verkar som det är liksom... Nej, Uzbekistan. Uzbekistan var det, ja. Uzbekistan. Ja, det är inte lätt att hålla ordning på. Var det inte där? Var det inte där? Men de hade problem med telefonen där, var hur var de hade problem? Så är det ju där hon, presidentdottern. Gulnara Karimova, var jag, just nej, precis, hon, ja, fick några miljoner. Och fiskögat. Nej, du visste fiskögat. Det var likadant nere i Djibouti. Där har de också mutat massa människor som inte var mutbara. Och de blev jättekonstigt alltså. Ja, just det. Det var så, ja. Och jag menar, hur jävla idiotiskt är det att springa runt och ge en massa människor pengar som inte är mutbara? Det är ju så hjärndöds lika ingenting. Gud vad korkat. Konstigt. Ja, men lite så va. Ja, det är ju jättekonstigt alltså. Och man kan ju undra då, vad fan tycker omvärlden om det är när svenskar åker runt och mutar och korrumperar och sen åker de hem och blir frikända i sitt eget. Ja, då handlar det lite om det svenska rättssystemet, jag har en känsla av. Det blir liksom en fråga för hela planeten. Det blir ju fan det. Ja. Faktiskt. Ja. Det blir ju det. Då blir det en fråga om internationell rätt. Och... Ja. Och det verkar som den där domstolen också, ICC, verkar lite ifrågasatt. Den verkar i ropet nu, ja. De säger ju själva att nu har de världens ögon på sig. Och ja, Frågan är väl om det ska bort eller om det ska omformeras. Ja, vi behöver sina överstatliga organ trots allt. Det är ju så. Som håller koll på att det här inte förekommer alltså. Inte som, uppenbarligen, inte så länge inte människan är fullkomlig. Ja, men inte som nu när de här intressena som vill dölja det här har skapat det här. Det verkar de ha kommit på tidigare att det är själva modus operandit. Att den bästa oppositionen, eller vad man ska kalla för, den kontrollerar man själv. Ja, alltså man kan väl säga att vad det än är, det bästa är det man kontrollerar själv. Ja, så kan man säga. Sen om det är juridiska system eller företag eller... Pengarsystemen. Nästa delning idag, den är ju lite speciell. Och Birger Palm, hon fångar det bra. Han skriver så här, var ska sleven vara om inte i grytan? Och vad handlar det om då? Ja, vi undrar i alla fall, varför kommer det här just nu och varför kommer det här? Just... Och då står Ekot, kör upp något här om en före detta rådgivare som har suttit då i nationella säkerhetsrådet då. Och lustigt nog han utnämnd av Donald Trump. Ja, och den här Alexander Windman heter det. Och googlar man Windman eller söker man på Windman på bloggen så ser man... Den där har ju vi hållit på med. Den där har vi jobbat med. Det var inte han som hade en tvillingbror också. Ja, just det. Ja, precis, ja. Ja. Men jag ser inte inlägget. Så. Nej, det är ju bara en bild. Alltså, sådär. Men det kanske inte... Nej, jag vet inte. Men i alla fall är så... Är det du som har delat det? Eller ja, det är jag.
Så i juli 2018 accepterar Winman ett uppdrag hos Nationella säkerhetsrådet i sin roll i NSC. Blev Winman en del av USAs delegation vid invigning av Ukrainas nyvalde president Volodymyr Zelensky. Delegationen med 5 medlemmar ledd av Rick Perry, USAs energiminister, dåvarande efter, så kom ju Granholmen sen då. Och det inkluderar också Kurt Volker, då USAs särskilda representant för Ukraina. Förhandlingar, Gordon Sondland, USAs ambassadör i EU då, och Joseph Pennington, då tillförordnad Kerstaffär. Och Winman ställdes till att vittna inför kongressens utredare den 29 oktober 19 som en del av det amerikanska representanthusets riksrättsutredning mot Donald Trump. Han är den första tjänstemannen i Vita huset att vittna som faktiskt var på ett telefonsamtal den 25 juli 19 mellan Donald Trump och Ukrainas president Zelensky, där Trump bad Zelensky utreda tidigare vicepresidenten Joe Bidens son Hunter Biden, medan hans far då kampanjar för presidenten, baseras på hans inledande uttalande som erhålls i förväg av New York Times. Bekräftar Winman vittnesmål, tidigare vittnesmål från Fiona Hill då, hans tidigare chef, och William B. Taylor, tillförordnad ambassadör i Ukraina. 28 oktober 19 släpptes Winmans inledande uttalande till en stängd session av House Intelligence Committee och House Foreign Affairs Committee och House Oversight Committee. Inför hans vittneshåll följande dag då, Winman vittna om att under våren 19 blev jag medveten om externa påverkare som främjar en falsk och alternativ berättelse om Ukraina som inte stämmer överens med konsensussynen hos det här underrättelsetjänstkollektivet, Interagency, vilket var skadligt för USAs nationella säkerhet och även undergrävde USAs regeringsansträngningar att utöka samarbetet med Ukraina. Försvann du? Ja, jag hör det. Jag ser vem. Örgardinen, det blåser ju. Ja, ja. Som sagt, och det är åskstormar. Ja, ja. Och det här är ju lite speciellt. Och varför kommer det här i Sverige? Varför är det svenska medier uttalar sig för? Det är en bra fråga. För det här är ju en riktig skojare. Och sen hela jävla militära befordringsgången spräckte han ju också där. Och samtidigt händer det i ljuset av det som hände i Ryssland med korruption och Ryssland. Verkar vara mycket korrumperad militär här och var. Ja, mest i Ryssland naturligtvis. Alltså, de bäst inte så mycket här. Det säger Paasikivi i alla fall. Ja, det kommer ju till alltså. Ja, det och som sagt, Putin besöker Uzbekistan, förenande nog i tiden. Ja. Det är konstigt. Ja. Ja, där har de ju muter alltså. Det är ju uppenbarligen så, fast det är ju inte mutbara personer, så jag vet inte riktigt om jag hamnar någon gråzon där. Å andra sidan, hon blev ju faktiskt dömd där bort. Ja, för mutor, det blev hon ju. Ja. Så de ansåg tydligen att hon var ut. Ja, men lite mutor. Så va? Ja. Ja, Uzbekistan, ja. Ja, jag tror mutorna och telefonerna är det viktigaste där faktiskt. Jag tror inte det är minst viktiga. Nej. Faktiskt. Ja, verkligen inte. Nej. Och jag tror faktiskt att Putin känner till det. Ja, signaturen på kryss där, eller X då. En US-led New World Order försöker man med då i gammelmedierna. Att det är sånt som pågår. Och den här Joe Rambo då som, ja. Han tycker det verkar lite konstigt. Ja. Det tror jag säkert han gör faktiskt. Ja. Jag har han på Twitter. Ja. Han ställer frågan då så här, men om det är så här att Kina, Ryssland och andra
länder då koordinerar sig med då Donald Trump eller POTUS då för att eliminera det här djupa staten eller NVO eller vad man ska kalla det för. Då. Det verkar finnas fler människor som kommer på det att fan ska man plocka ner det så måste det nog samverkas och koordineras över landsgränser. Ja. Det är ju trevligt. Ja, Pelosi, ja. Ja, Donald Trump, han verkar veta om det när han håller tal numera i alla fall. Vad har han sagt nu då? Ja, han låter ju mycket åt det hållet, alltså. Sådär. Ja, okej. Okay. Och för egentligen är det ju så här alltihopa, det att det här folkbildningsprojektet är ju en kontrarevolution kan vi kalla det för. Och det är befolkningens kontrarevolution mot den ockuperande makten som finns här i landet. Och den ockuperande makten har ockuperat landet i det dolda. Om vi nu ska säga då, eller alltid har funnits. Men skitsamma då, för arbetshypotesens skull då. Och nu är det folkbildning, alltså ljuset från verkligheten, som ska råda bot på den befolkningsmässiga okunskapen om det här. Ja, det finns inget annat som kan råda bot på det. Så. Nej, det är ju det. Faktiskt alltså. Ja, Urban tycker att det svenska folket har blivit feminiserade. Och rädda, de säger en sak men menar en annan, fast innerst inne. Samtidigt vet de hur verkligheten ser ut och fungerar. Manipulera och fejka trots att det är uppenbara då, och tills det inte går längre. Ja, allt för att falla inom ramen för normalitet och vara omtyckt, hur sjukt den må vara. Att erkänna sina brister har heller aldrig varit Svenssons starka sida. Men nu kommer ingen undan. Nej, det är väl så det är. Och det kanske är meningen. Ja. Vi har inte råd att hålla på. Och jag är inte ledsen över det. Alltså, det måste vara så här. Det funkar inte längre. Nej. Men ändring måste ske. Och ändring kan bara ske hos individen. Ja. Och om Sverige då har jordens mest Clinton Soros-lojala befolkning och 56 länder nu samverkar mot terroristfinansiering då. Det vill säga mot den djupa statens verktyg. Och så vitt det är känt så är väl svenska staten och Postkodlotteriet och det här, det är vad det är då. Det är vad det är då, ja. Det är det faktiskt. Det är lite fel ute kan man säga. Det är ett sätt att se på det. Ja. Det kan man väl säga. Det som var rätt visar sig vara fel. Ja. Och det Vindman säger, det vi pratade om tidigare, det är att Sverige måste ta en mer ledande roll i NATO trots att de är nyblivna medlemmar. Okej. Okay. Ja, men om USA lämnar så kan Sverige leda rätt över. Det är optiskt nog, eller? Ja, visst. Men ja, vi har ändå militärföretag som är, eller försvarsföretag som är kompatibla med NATO. Ja. Och ja, kan man ju säga vad man vill, men då kanske alla är jätteglada för det där DCA-avtalet. Alla är nog det då, ja. Det är fler blir glada i alla fall. Kom gärna hit och hjälp till när det börjar mullra i öst. Då kan man ju tänka sig. Det kan man, man kan tänka på det ena eller andra, vet du. Ja, men det kan man. Det är inte det svåra. Det svåra är att låta bli att tänka på det som inte stämmer. Ja. Eller tro på det. Ja. Och Viktor Orbán, han är ju ingen han verkar inte alls nå pigg på det här med NATO och jättekonstigt alltså. Nej, han liksom på något vis, och även polackerna tycker liksom på något vis att det här verkar ju jättekonstigt alltså. Vi blir ju indragna i det här nu på något sätt som inte alls är önskat. Det är ju inte det NATO har skapats för. Jo, det är det, men det är inte det det sägs har skapats för. Nej, men så. Ja, men så är det. Och ja, den ungerska regeringen
blockerar allt som är relaterat till, som stöd då till militärt till Ukraina alltså. Ja. Det är ju lite konstigt eller? Men har de varit så luriga de här gubbarna på bilden där att man planterat in folk i NATO? Nej. Så luriga kan ingen vara. Nej. Okej. Ja. Ja, har de inte gjort det så skiter det sig. Alltså det har de gjort. Ja. Så är det. Sen kan Orban vara finansierad, hans utbildning kan vara finansierad av Soros hur mycket som helst. Ja. Nej, det här är ju lite märkligt. Alltså det här går ju tillbaka långt i tiden om man tänker tillbaka till de liberala gurorna som fanns i Sverige i början på 1900-talet och i allmänhet och kanske mellan 1905 och 7 i synnerhet skulle man kunna säga. Kritisk period för den globala utvecklingen. Med allt ifrån rashygien till you name it alltså. Och då satt ni ju ett par stycken i svenska riksdagen tillsammans. Ja, det är namn vi känner som gammal. Ja, precis. Och ja, vad ska man säga alltså? Man har nu börjat köra upp det här lite internationellt och som sagt, liberal fascism. En analytiker säger att det europeiska arvet är, det är liksom en gangsterkartells eftermäle liksom. Det har inte varit något annat än det. Det har aldrig varit något annat än enskild vinstmaximering. Mm. Enskild materiell nytta. Och det får jag säga, det är vad gangsters sysslar med. Ja. Och alternativ för Deutschland då, FD, där har skakats av en skandal efter deras toppkandidat då. Han har hyllat då de gamla vanliga SS-grejerna då. Och det verkar som troligtvis utan att veta om att han gjorde det också säkert. Ja. Men överlag så kan man ju säga så här nu mer att det är ju det är snudd på man undrar alltså. Alltså har de lyckats rekrytera ihop så här mycket stollar? För jag menar, hur i helvete alltså? Det är ju verkligen ett lågvattenmärke inom den politiska kadern när det gäller moral och etik alltså. Ja, och det är väl inte möjligt att de har lyckats med det faktiskt. Och samla ihop alla sådana stollar. Ja. Men på ett sätt blir det ju också med ett sånt här system, det utvecklas ju organiskt på sitt sätt. Och alla de där stollarna kommer ju söka sig till varandra. Ja. Kåka söker mokta. Och den här Kaja Kallas i Estland där. Ja. Ja, är hon på riktigt så är det fan bara beklaga. Ja, det är det jag menar alltså. Va? Det är liksom. Ja, hon är nu. Men vi har ju någon svensk också som kom här som en raket nu mot ovanheten. Vi kom där till det. Hon tyckte i alla fall att man ska inte utesluta att skicka NATO-soldater till Ukraina. I alla fall. Men hon, Kaja Kallas, föreslog att man skulle NATO borde försöka balkanisera Ryssland, ja, efter den nuvarande konflikten med Ukraina då, och det kunde verkligen skapa förändringar i samhället alltså. Ja, det hade du gjort. Ja, och hävdar då att den eurasiska landsträckningen Ryssland då skulle kunna delas upp i mindre nationer helt enkelt. Ja. Gammal djupa staten teknik liksom, söndra och härska. Ja. Mindre delar, desto fler vi har vi att sätta emot varandra. Ja. Ja, så enkelt är det. Den här jag pratar om, hon är Centerpartiets toppkandidat i EU-valet, Emma Wiesner.
Ja. Hon öppnar för att skicka stridande soldater från EU till Ukraina. Jag hoppas hon har lite barnbarn eller någonting som är krigsmogna som hon kan skicka iväg då. Ja, faktiskt. Ja. Det pikar nog på. Och drar man sig till minnes de här liberalerna som var fastsatt i svenska riksdagen 1905 och vad det här har så att säga, ja, vad det har varit, hur det har blivit över tiden då. Och om man tittar då med införandet av Fed i USA då, skapandet av Bank of International Settlements. Mm. De personer eller de intressen, företagsgrupperingar som fanns, hur de där har så att säga ätit upp varandra och nu finns det bara, ja, there can be only finns one. Finns det bara de som finns? Mm. Ja, there can only be one. Ja. Ja. Nu har tiden gått och det hela ganska utkristalliserat vem som är igår. Ja. Man kan ju säga att krigen är inte igår igen. Ja. Nej, han är ju inte det. Det gick så där alltså. Till inte heller går, fast ändå är de kvar. En blir kvar lite grann, ja, precis, ja. Ja, vi kan se. Ja. Och Europa i de här sammanhangen då, liksom, eller man ska väl inte skylla på kontinenten som så att säga geografisk betraktelse. Det kan man inte mycket göra. Det hade liksom inte, utan det är någon som har odlat den här typen av mentala fantasier alltså. Så är det. Mm. Precis, så är det. Det är som jag sagt, alltså, den här kognitiva formateringen har ju blivit kidnappad sedan långt, långt, långt tillbaka. Alltså långt innan Valle. Ja. Då kom de på det där liksom att man kan hjärntvätta folk och utnyttja dem till sin egen nytta. Ja, men lite så va? Ja, det kom de på himla snabbt människan faktiskt. Det måste de ha gjort. Palme, Warburg, Wallenberg och Lindman kan man tänka på då, säger Lindman, Niklas. Ja. Ja. Han var liberal va? Han spelade roll. Så han var högerledare. Lindman, ja, högerledare, just det. Ja. Ja. Och gav pengar till Lenin när han åkte och gjorde kommunistrevolution i Stockholm. Ja. Men vi är inte inblandade på något sätt, aldrig varit och kommer aldrig att vara. Ja du, man vet inte. Georgierna verkar inte så pigga på att ge militärt stöd och hjälp till Ukraina. Och motsätt... Nej, men så har de en sån color revolution på nacken nu med. Ja. Precis ja, och den kanske var kapad. Det kan den ha varit. Jag har väldigt svårt att tro att så här sent i spelet att djupa staten har kraften kvar och verkligen drar. Det tror inte jag heller alltså. Nej. Och har de det så... Nej, det är inte bra i så fall. Det... Ja. Och EU där har varnat för att det här med som hände den här Robert Fico i Slovakien där. Ja, det kan hända andra. Ja, fråga Irans president. Det var ju bara några dagar senare. Mm. Det där blev ju jävligt tyst. Inga anklagelser om att ja, det kom lite grann om att USA och Saddam var. Ja, jag vet inte. Konstigt, konstigt. Mm. Ja, det är faktiskt lite konstigt att bli så jävla tyst om det. Ja, jag tror inte det är tyst på det viset. Jag tror det är någonting som... Nej, det är så. Det är, alltså, det är ju medial tystnad, jag menar. Ja. Alltså. Nej, det är Sörrans nog han bodde här. Och det. Mm. Han var ju en jävla intressant figur, den är, faktiskt. Mm. Han var ju väldigt, ska vi säga... När han väl blev president på slutet så var han ju väldigt pragmatisk. Mm, ja, precis. Och han har varit med länge, liksom. Så. Ja, och NATO bygger ett nätverk av cyberlaboratorier längs den ryska perimetern, alltså gränsen där då. Estonia, Lettland, Finland, Rumänien och i framtiden i Georgien och Moldavien. Mm. Jättekonstigt alltså. Ja. Det är ju lite märkligt. Ja. Något som är märkligt är att jag vet inte ens vilka inlägg vi är på. Nej.
Undrar fan om inne på samma sida. Ja. Ryska utrikesministern då, Maria Sakarova, har kommenterat Jens Stoltenbergs uppmaning att lyfta alla restriktioner mot, eller för Ukraina att slå mot ryskt territorium. Visst alltså. Och det är ju bra att veta det här för alla då, att som är inbjudan till den här så kallade fredskonferensen i Schweiz, skrev hon på Telegram. Men du vet, angående den så läste jag smastiga så att Ryssland har ringt runt massa länder och sagt, åk inte dit. Aha. Den här fredskonferensen, de är tydligen helt panikslagna för dem. Alltså det är så? Det är så jävla tunt. Så tunt, det slignar fan ingenting. Ja, kan man säga. Mm. Du, och så kommer en av de här glada gubbarna som gick din och min favoritbild där. Ja, just det. Ja, alltså, Iran öppnar alltså diplomatiska förbindelser med Bahrain igen. Och Bahrain, där hade vi, vem var där häromdagen? Ja. Och det var ryskt. Ja, det var ju det. Ja, det var ju det, vet du. Mm. Och de samarbetade, det var inte som så att de var där och sura på. Nej. Det verkar vara som att vi i Sverige här, vi hamnar lite på, vad ska vi säga, på undantaget. Vi hamnar lite som den geografiska placeringen i verkligheten ger oss. Men så kan man väl säga utan att överdriva. Mm. Ja. Och jag tror att den djupa staten i Iran är infiltrerad sedan hur länge som helst. Jo, jag är inte säker på att det finns mycket djupstolt kvar där ens faktiskt. Nej. Det är svårt att säga. Men absolut, Iran har ju aldrig varit något annat. Jag menar, kom igen, nu ser jag i stöttade han då 53 var det va? Ja. Ja, och sen kom mullerna 79 då med City of London under skägget. Ja. Det har varit som det och Nordkorea. Det har varit två stycken riktiga djupa stater nästan. Och Ukraina då. Ja, svensk vård köper in digitala journalsystem som varit fiasko i USA. Det handlar om Oracle. Vad kan gå fel? Ja, vad kan gå fel är det? Och det har varit jätteproblem med de där i andra länder. Och ändå satsar nu två stora regioner på. Hur kommer det sig, tror du? Därför att vi förtjänar det. Det här landet ska ner i botten. Eftersom det ändå tror inte det är så att det sitter enskilda vinstmaximeringsintressen och förväntar sig att vissa stora regioner ska göra på ett visst givet sätt och nu ska det exponeras. Det tog jag som ett axiom faktiskt. Ja. Nej, det blir ju lite så alltså. Det är exponeringstiden. Och Ryssland bygger eget Starlink här alltså. Ser du det? Ja. Ja. Nej. Jo. Ja. Och det är ju naturligtvis då, är det bättre då eller så, men de startar eget i alla fall. Men jag tänkte så här då, tänk om det här visar sig vara kompatibelt med det här och det är så att de har samarbetat, Vladimir Putin och Donald Trump. Mm. Ja. Tänk om det är så. Ja, tänk om det är så. Ja. Mm. Man kan säga, om det är så, så är det fan lite sent. Och ryssarna tycker jag köra igång med det här projektet. Ja, skulle jag säga också. Så kan man säga. Mm. Jag tror inte de är så pass ofärdiga i huvudet själv. Alltså de, alltså, så jag tror de har tänkt på det här. Ja, jag tror inte de är så svenska. Ja. Och det här klarar ju alla möjliga... Ja, konstens företeelse liksom. Naturligtvis prestandamässigt. Ja. Ja, och tänk om det skulle vara kompatibelt med... Ja, för den här globala, som säger överstatliga grejen, den kanske skulle ha se till att det inte uppstod sådana här enskilda nyttointressens... Det bör vara den främsta uppgiften för sådana. Mm. Hela existensberättigandet liksom. Ja. Och nu kommer Åland då. Här i
mitt i NATO-rosen alltså, eller NATO-stjärnan där. Ja, du menar NATO-korset? Ja, NATO-svastikan. Ja, visst. Mm. Titta Åland, ja. Ja. Mm. Den är ju lite lustig den här, för de är inte med i Finland på det sättet och anser sig vara en lite neutrala mer eller mindre. Eller Åland menar du? Åland, ja. Nej, jag vet inte hur de ser på det. Men de verkar ändå väldigt kompis med Bill Clinton och, och sådana där grejer. Och då får man nästan anta att man lite Clinton sår och lojal, va? Så skulle det kunna vara. Mm. Och det är nästan lite Lolita Express-varning på hela skiten. Tyvärr är det så, ja. Mm. Ja, märkligt det där. Vi får se. Ja. Åland har nu blivit utnämnd till Achilleshälen då för NATO, alliansens nyaste medlem Finland då. Och den självstyrande svensktalande finska delen. Ja. Nej, jag vet inte alltså det. Det kan ju också ha någonting med det här med konstruktioner utav länder och stater och sånt att göra. Ja, men det kan ju ha det. Ja, visst, absolut. Ja, med mer saker. Men precis som den nya Kaledonien där nere och såna här saker. Vi kommer ju sen till Gibraltar, låg du upp här och kollar lite på det. Men det finns ju såna här spanska fristäder då på Afrika, Kusoita och... Ja. Och har man då kontroll över Åland så kan man då blockera den maritima trafiken alltså, ja. Ja visst, men det gäller Gotland både då in på, i Finska viken och upp till Bottniska viken alltså. Ja visst. Ja, jag vet inte. Men är det någon som befäster Åland och tycker att ingen ska vidare förbi där så är det svårt att ta sig förbi där. Det är fan, det är trångt. När räckvidden är ju så nu för ting. Mm, ja. Och lite till kanske. Lite till. Man kan säga att det tar någon Gotland så täcker de hela Östersjön också. Ja. Och man kan också säga att de inte behöver åka en millimeter för att täcka. Det kan man också säga, ja. De kan fortfarande stå på Röda torget och skjuta sig halva i arslet. Mm. Runt hela jorden i stort sett. Ja. Nu är de inte mycket för att skjuta sig halva i arslet så det lär de inte. Nej. Ja. Men Putin han hävdar liksom att all den här vad som säger, propagandan från västmedierna den är liksom det är inte ens varmluft alltså. Det är bara skit alltså. Ja. Det kan man hålla med om. Ja, det kan man väl säga. Och det visste nog här Putin att det skulle gå dit här, det tror jag. Ja. Och USA skapar orbitala lagringsnätverk och skjuter upp militära satelliter i rymden. Alltså samtidigt som ryssarna håller på så här. Elon Musk företag SpaceX lanserar nyligen då Starshield-systemenheter i rymden. Speciella modifieringar av Starlink-satelliter utvecklade för militära ändamål. Mm. Det kan ju vara, det blir naturligtvis inte så lätt då för nya entusiaster som vill ta sig upp där. Är de bara... Så är det ju, men det förskräcker ju inte Sverige som bara för några veckor sedan gick ut och sa att vi behöver nog fan skicka upp lite militära satelliter vi också. Precis, ja. Ja. Men, och det är möjligt att vi gör kanske, men det är nog inte djupa staten som kontrollerar dem längre i så fall. Nej. Då är det nog, ja. Om nu den djupa staten finns då, det är ju inte riktigt klarlagt än i Sverige. Nej, precis. Det är bra att lägga till det nu alltså. Ja. Så man inte liksom förivrar sig. Ja, exakt. Ja. Det där är ju konstigt alltså. Ja. Och det verkar som att det ligger i liksom... Det ligger i pipen att alltså, komma till känna nu att de verkar samarbeta alltså. Mm. Mm.
Och det är ju inte så långt tid kvar till november. Och då är ju frågan, vad fan är det de samverkar mot då? I så fall. Jag ska bara fråga så här. Har någon samarbetat med någon? Vad är det egentligen att samarbeta mot? Ja. Om nu Ryssland är inblandad i samarbetet. Ja, det är ju konstigt att man inte liksom har fått till det där mer tydligt. Att, ja. Det ger sig. Nej, det gör det ju absolut. Alltså. Ja. Och ja. Det här med, de slog ju på då den här vad hette den här radarhistorien där då. Ja, jag ser det. Kärnvapen eller de nukleära styrkornas ledningscentral kan man säga då. Lyckades komma åt med drönare där då. Tänka sig att de inte... Det var inte så att man lät dem komma åt det där för att man skulle kunna skaffa dokumentation. Det vet på... inte jag, men det skulle kunna vara så. Ja, men så skulle det kunna vara. Mm. Ja. Faktiskt alltså. Ja, men går du ut och exponera saker och ting, då måste du faktiskt låta en del människor göra saker och ting också. Det och den här grejen då, den upptäcker då ballistiska missiler och flyg. Flygande föremål på 600 mils håll. Så där. Det är ganska långt. Det är ganska långt faktiskt. Det är, det är... Men hur, måste man inte då liksom ha någonting att studsa i den där upp till här då, i satellitbetonat alltså, för att nå till, fram till, nå till de här räckvidderna? Det vet jag inte, men det tror jag nog. Ja, det tror jag också. Faktiskt. Ja. Och har jag fel i det? Men skulle man inte kunna se redan om det kommer, ja, jag vet inte, det verkar precis som att inte ens de här drönarattackerna verkar särskilt trovärdiga längre. Mm. Det är nästan som man känner att nu får de nog fan skynda sig på om det, ja. Ja, inte minst med tanke på att de inte har, att de har en president som inte är laglig längre. Alltså. Mm. Ja. Och Süddeutsche Zeitung då om den här attacken mot det här varningssystemet för nukleära insatser då. Ja. Och det blev skadat alltså av den här drönarattacken. Och, ja. Det här kom samtidigt som när ukrainska förhandlare med då som förhandlar med de här icke-inblandade, de säger Schweiz där. Mm. Den neutrala. Ja. Och att de ska få då använda västerländska vapen som den här vad hon heter, din kompis där på Centerpartiet. Ja, jag kommer inte ens ihåg vad hon heter. Det är svårt att lägga sådana människors namn på minnet. Ja. Jag vet inte. Ja. Och i tider av internationella anspänningar så är inte det här det bästa sättet att bibehålla freden på alltså. Med sådana här angrepp. Man får nästan, säger en norsk tidning då. Mm. Det är en norsk expert som heter Tord Are Iversen. Mm. Faktiskt, ja. Konstigt alltså. Mm. Och det finns då massa mål man kan skjuta på med drönare och det finns ett antal mål som man bör ge fan i att skjuta på. Ja, och det här är ett av dem alltså. Mm. Ja. Jag tänker så det kan bli, hörru. Udda kan det bli. Ja, urbana säger, ja, plötsligt händer det när du minst anar det. Ja, plötsligt. Det är så är det faktiskt. Ja. Det är det som kallas för överraskningsmoment. Mm. Ja. Mm. Och Joe Biden, han har ju, höll ju tal där och det var väl inte sådär jättehyfsat av honom, eller snudd på ohyfsat. Det var det säkert. Men han har inte hållit ett vettigt tal på, ja, på nej, fan hela tiden han har varit president. Ja. Nästan som ja. Ja.
Ja, och Putin han säger ju att han är säker på att NATO kommer kollapsa. Det är jag med. Vad jag har ju sagt det rätt många gånger. Du har sagt det, du sa det innan jag hörde på Putin så här. Helt säkert så, ja. Du var nog faktiskt den första jag hörde säga det överhuvudtaget. Ja, det kan det nog ha varit, ja. Ja, det var nog så. Vilket kan bero på att innan jag träffade dig så hade jag inte så många kompisar som pratade om sånt överhuvudtaget. Nej, men det kan ju bero på det kanske. Det spelar nog roll. Ja. Och han ställer till det i alla fall underlivsprofilet som fan, tycker jag. Det var oväntat. Vad har jag gjort nu då? Jo, men det här med och liksom vad säger jag, kränka Putin då, eller vad man ska säga. Förlämpa honom, mer eller mindre. Ja, mer eller mindre alltså. Han är oartig. Han säger så här, vi konfronterar en man som jag har känt i många år, en grym tyrann. Alltså, vi kan inte slå tillbaka här, vi kommer inte göra det, utan vi kör på här nu alltså. Vi ska inte glömma att han kallar Xi för diktator när Xi var och hälsade på i USA. Ja. Nej, men han gör vad han ska, gamla underlivsporslinet. Ja, Urban tar det på att en galningstolt nation, eller vad är han? Ja, det vet man ju inte. Han är kanske opinionsbildare helt enkelt. Kanske det är det. Han kanske har en roll att spela i ett folkbildningsprojekt. Och sen kommer det något konstigt, förstår du. Men det är samma jävla tema i vanlig ordning. Och då finns det en enhet då, nummer 110, inom de reguljära enheterna inom det ukrainska försvaret, alltså, eller den, vad man nu ska kalla den, krigsmakten. Varför är jag inte förvånad? Det handlar ju liksom om tortyrlaboratorium. Oh, man kallar det, jag vet inte, medicinsk forskning. Ja, jo. Det står inte. Och det är under tortyrliknande former. Och ja, men det är ju inget nytt under solen. Precis. Det fanns ju Japan där också. Och Serafimekors men det är alltid samma. Så. Ja. Och vi vet inte ens en bråkdel om allt det som har varit. Faktiskt. Men det gäller de grejerna, det tror jag inte. Däremot så lär vi få reda på en hel del. Jag tror inte det kommer bli klang och jubel när människor förstår vilken jävla värld de har levat i. Ja. Konstigt alltså. Och i fotspåren av de ukrainska nazisterna kommer en militärexpert som heter Alexander Zimovsky och drar en massa konstiga grejer. Det handlar om den här brigad nummer 110 alltså. Ja. Faktiskt alltså. Den speciella då, eller särskilda sjukvårdsmässiga enheten, vad man säger, som medical. Ja, det är ju under det kamouflaget igår naturligtvis. Ja, man har genomför förbjudna hemliga experiment på människor alltså. Har de biolab där borta? Har de haft några? Nej, inte enligt Bert Schöpp på SVT, men enligt resten av världen så finns det ju biolab där borta, eller fanns. Ja. Jo, inte bara det, för den delen, Pentagon har biolab lite här och där runt i världen. Ja, men så är det va? Så nu har det också för mig. Konstigt alltså. Ja, och offren då, de här testerna då, biologiska experimenten. Ja, de är jättehögt säkerhetsklassade och det här var både vuxna och barn alltså. Och utländska medborgare från tredje världen. Och ryska krigsfångar. Förvånande. Ja, dödliga och komplext sammansatta processer eller provtagning eller experiment då.
Faktiskt, alltså. Man vill ju inte ens veta vad det är egentligen. Nej, sånt. Fan, man är ju tvungen alltså. Nu. Ja. Men igen, som sagt, var det inget nytt. Det är Mengele-stuket. Ja, det har alltid varit. Ja, ja visst. Mm. Så. Det fanns i Japan. Det var Mengele-stuk innan Mengele fanns. Då. De bor nere i Kina. Ja, då. En fin tradition som går långt bak i tiden. Ja, det kan man kanske säga, säger Ian. Ja. Jag vet inte. Mm. Och ja, Dmitri Medvedev. Han är som en klocka den där alltså. Mm. Ja. Mm. Och ja, jättekonstigt. Blinken har ju sagt så här då tydligen. Och att ja, man har sagt åt ryssarna att om ni detonerar ett kärnvapen, även om ni skulle döda någon, så kommer vi att slå mot alla era fasta mål. Alltså allt de kan uppbringa då, för när det gäller då, vad står de här grupperade någonstans? Vad finns de? Sådär, ja. Och då kommer man slå mot det med konventionella vapen och vi kommer förstöra allt alltså. Mm. Och jag vet inte. Amerikanerna har inte på riktigt sagt någonting. Nej. Konstigt alltså. Ja. Mm. Men avslutningen är ju den som är. Ja. Faktiskt. 400 år. Det är det. Det har varit så här 400 år sedan. Mm. De ser coola till, ja. Ja. 400 år sedan kom det någonting där. Det var så. Syndafloden, och den var svensk. En månad, ja. Mm. Jag vet inte, jag får en känsla av att det går liksom samma hela tiden. Och du går tillbaka till det. Oh ja. Ja. Och det måste du väl göra, för vi måste, ska vi få någon ordning på det här? Vi måste förstå vad som har varit för att kunna göra något annat. Mm. Det är bara så. Ja, men sen fick jag notis där alltså att Sverige tillät Ukraina att använda levererade vapen. Men det kanske var hon, din centertjej där, som var i farten där. Ja, hon, vi tar henne. Jag har Emma Wiesner heter hon. Ja. Ja. Hon är alltså Centerpartiets toppkandidat i EU-valet. Ja. Och Ödlund säger våra överlägsna vapen gör slut på ryssen, bräker svensken och sträcker på sig under köksbordet. Ja, det kan man kan säga. Ja. Sträcker på sig så gott det går med tummarna i röven. Ja. Och Kanada verkar ju liksom också märkligt det där. Det är det där med Five Eyes. Ja, visst. Och sen märker det vara det här med biolab och grejer också nu här. Och, ja. Covid-19 och jag vet inte. Mm. Men när det gäller de här biolabben i Kina, så var inte någon där och hämtade sån utrustning? Jo då. Inte bara det, och samma intressen plockade fan hem lite grejer från Ukraina också när det gällde sånt. Men så, det, så var det, just så. Ja, så var det. Ja. Tänk alltså. Jag kommer inte ihåg vad de hette nu igen, men de är lite halvkända ändå. Så. Ja, de borde vara mer kända. Det kan man tycka. Absolut. Ja, men jättekonstigt. Så Elon Musk kommer in här och börjar gaffla om den här jävla Erik igen alltså. Så okej. Okay. Ja. Och prata. Är det Erik? Men det är Erik, alltså, inte Eriks son han är ute efter här nu då. Jo, det är Eriks son. Ja. Ja. Okej, okay, ja, men då är vi ju det nu. Ja, precis. Men det stavar ju med K där. Du tittar om du ska se Eriksson stavar ju med C, som du ser uppe bakom trudelutten alltså. Ja, så man inte ska missa det alltså. Eriksson alltså. Ja. Börjar det här bli löjligt nu alltså?
Nej, det har vi passerat för länge sedan. Det här är bortom löjligt. Jag vet inte riktigt vilket ord man ska använda för det. Det Ja. patetiskt, det är ett ord som dyker upp. Ja, men Och då menar jag inte Musk. Turfjäll här, han tar det på enklaste vis alltså. Han påstår att ständigt denna vessla travesterar han på. Ständig denna Erik, Ja, ja. ständigt när Så kan Erik, man alltså, så kan säga. man ju säga. Ja, det kan man Det, fan göra. ja. Den är bra. Ja. Ständig denna Erik, ja. Ja. Ja, han har inte legat på latsidan genom åren, det kan man fan inte säga. Det får man ju ge dem, så är det. Ja, konstigt. Ja, det verkar Norge gör sig lustiga här, va? Nu får vi i Sverige vår första LHBTQ-certifierade Du förlossning. glömde plusset. Ja, plus och minus också. LHBTQ plus. Plus, ja. Ja, för helvete, Ja, här är ja, noga. Oj, ja. oj, Och det är alltså ett skämt i Norge där. Nu är vi till åtlöje i Norge. och på tiden. Ja. Snart är vi åtlöje i hela världen. Ja. Jag har sagt gränsen alltså när de börjar mobba oss för att ha en genusdysforisk militär. Då är måttet rågat alltså. Sen påminner jag mig liksom att det måste vara ÖBs fulla rätt att lida av lite sån här ja, genusdysfori då, då. Eller hur? Ja, det är klart. Det tycker jag i alla fall. Jag tycker det verkar bra. Han har väl rätt i sina känslor, han som alla andra. Ja, precis Ja, alltså. det är klart. Ska vi inte Ja. neka? Ja. Jag tror jag lever i en mardröm som aldrig tar slut här. Väldigt många som tycker till om det där alltså. Ja. Kanske populärt ämne. Det hela ämnet som berör tydligen. Ulrik kan LHBTQ. Det är snart till alfabetet va. Så kommer ett rappt svar va. Att ja Ulrik, nej, i alla fall drygt 17%. Punkt, punkt, punkt. Ja. Det är bra. Ja. Ja, men lite så va? Ja. Ja, det där är ju liksom. Jag vet inte vad fan man ska säga längre alltså. Nej, det börjar bli allt svårare faktiskt. Ja. Jag menar, när det passerar löjligheten och börjar röra sig mot patetiskt, vad fan ska jag säga? Ja, Joakim Lindqvist har en ganska bra tagning på det här. Men vilket kön ska man då sätta på ett nyfött barn då? Ja, och om man säger att det finns 348 olika kön för tiden eller vad man nu säger och så här. Vad ska man skriva då på barnens journaler? Ja, det är ju svårt att fråga barnet liksom. Ja, och det är ju barnet som måste bestämma det har man ju sagt. Ja, det tycker jag väl, det säger jag inte emot. Det tycker jag nog att barnet ska ha något att säga i frågan Ja, faktiskt. Ja. faktiskt, det här är lite Men det är ju svårt konstigt. för barnet att säga någonting Så är så länge det inte har nyfött. ett språk. Ja, så Ja. länge det inte kan prata så fort säga någonting. Då får man väl utgå ifrån någonting annat kanske, när man ska bedöma det. Ja, kanske det. Jag vet inte riktigt hur man har tänkt sig det där alltså. Ja. Eller så bara väntar man och liksom bara, när det är obestämt tills ungen Ja. har bestämt sig. Ja. Camilla Eriksson kommer här och säger något alldeles förfärande märkligt alltså. Nu nästan skäms jag för att jag stått på barrikaderna så sent 80-talet och kämpat för att HBTQ-folket ska få rätten att älska varandra som vem de vill. Alltså. Från början handlar det om de mest mänskliga rättigheterna så som att kunna visa sin kärlek öppet och bli stenade på öppen gata. Och de fick sina mänskliga rättigheter. Sen blir det rörelsen att bli infiltrerat av något mörkt och depraverat. Ja, det vet jag inte. Det kanske var så från början, vad vet jag liksom. Tanken var där från början Ja, helt jävla garanterat, och det förstod Camilla också. idag försöker de tvinga sin sexualitet på både barn och oss vuxna.
Jag oroar mig faktiskt för att denna agenda kommer att förstöra vanligt folks respekt för dem igen. Och att det kommer att leda till våld igen, för när man försöker tvinga folk att acceptera något så slår folk på akut. Alltså. Ja, ja. Så är det. Och sen är det ju det här, om någon nu inbillar sig att den är någonting whatever liksom, så, mm. så fine, det får de göra. Det är inga problem egentligen. Problemet mm. kommer när de påstår att jag måste tycka jag tror likadant om vad de är för något. Ja. Det är det som är skimlat. Jag är så jävla trött på och alla ser låtsas transgenders överallt som tvingar sig in på kvinnors områden, som tar över kvinnosporter, som prompt måste välja kvinnors omklädningsrum. Var är alla feminister nu någonstans? Exakt, ja. Vad fan är de någonstans? Ja. Vad är de någonstans? Du får inte prata om då de här jävlarna som identifierar sig som kvinnor, så får de sitta på kvinnofängelse. Våldtäktsmän. Ja. Som sitter på kvinnofängelse för att de identifierar sig som... Ja. Ja. Alltså det är ju helt bedrövligt att man ska, överhuvudtaget ska behöva adressera sådana här absurda saker. Ja, jag vet inte liksom varför det blir så där egentligen. Det är ju lite udda det här med... Jag vet varför det blir så, men jag tycker inte det borde kunna bli så. Men folk ja. Är ju fan helt... Men folk är vilseförda. Folk är... Det är ju precis som Camilla säger där liksom. Mm. Det första, så nu skäms hon för det. Men det är det som är det tragiska med det här systemet. Det är fullt av godhjärtade människor. Välvilliga människor. Mm. Bra människor. Men de mm. förstår ju inte vilket jävla system de verkar inom. Ja. Det spelar ingen roll hur snälla och välvilliga de är. När det fungerar som det gör. Ja. Och allt det här som... När det gäller de här grejerna med sexdelen och det här. Allt det där har ju liksom en tendens att hamna i telekominfrastrukturen. Och då är det tyvärr så alltså. Det finns inga fria luncher där. Inom telekom. Inte en enda. Så är det. Aldrig funnits. Nej. Faktiskt alltså. Ja. Och att de slår då på att de håller på så mycket med det här med sexualitet och sånt. Det ja. Är ju helt givet. Det är ju liksom en av de mest grundläggande grejerna i oss. Va? Så. Ja, det tror mänsklig fortlevnad har med det att göra. Något. Mm. Något litet, litet. Jaha, under andra halvan av 1500-talet sjönk ett handskepp utan, eller fyllt med järn i lasten utanför Dalarö i Stockholm. Skärgård då, speciellt i södra inloppet i Stockholm det här då alltså. Och nu pågår arbetet med att bärga järnet, om man ska kunna öka kunskapen om svensk järnexport på 1500-talet och ta reda på hur det här gamla skeppet ja, egentligen sjönk. Mm. Det där med det var ju väldigt ja, som man säger nuvarande Haninge kommun då. Ja, det var ju liksom något helt annat om man säger när det gällde kungen till exempel, det här med Årsta ängar och mönstrade på besättningarna som låg i älvsnabbt bassängen och sådär. Det var mycket annorlunda många saker. Det måste ju ligga skyddat alltså. Man kunde inte lägga, man, alltså, det fanns motståndare redan då. Hade man lagt dem här på något fiffigt ställe i stan eller så hade de brunnit upp på en gång. Alltså. Mm. Mm. Så det där går inte alltså. Och det här är en dykning som gjordes 17 alltså. Då. Tänk, jag tror att den där kan visa sig innehålla historiska fakta som gör att mycket saker får revideras eller... Ja, som leder vidare helt enkelt. Ja. Mm, så kan det vara. Helt klart. Och det var ju ett rätt rejält försvar man hade då med Dalarö Skans där. Mm. Men det vet jag faktiskt inte, men det tror jag säkert om alla. Jo, det ligger en stor jävla sten, en stor jävla stenska som Älvsborgs fästning eller motsvarande, men sånt där liksom, ett stort stenbygge liksom. Mm. Ja.
Ja, det är ju lite uddare. Faktiskt. Och försvaret dementerar ÖB-utspelet om Gotland och Ryssland. Att Ryssland ska ja, ta Gotland då. Och jag vet inte hur förtroende ni var en sån. Nej, det verkar ju lite grann som att det är alleman till båtarna här nu. Ja, visst. Ingen panik alla på en gång. Och ÖB verkar väl ha pantat in sig rätt hårt både med staven och... Mest pantade ÖB vi har haft någon gång. Om det är äkta eller inte, det vet jag inte. Men... Nej. Ja. Men, som ja. Sagt, alltså. Ja, nej, vi får väl se liksom. Det lär vi få göra. Ja. Jag tror det är många, vad det gäller både UB, så är det många som tycker att han kan ta en regnbågsflagga och bara försvinna ur historien. Men tyvärr är det nog så med ÖB och att han inte är ensam alltså i det här. Nej. Den gamle generalen där som uttalade sig i de här sammanhangen för lite grann sådär. Och sa ju det liksom, hur var det med svängdörrarna här mellan då? Generalstabskåren och FN eller försvarsmaterielverk då. Ja, det var ju märkligt alltså. Ja, vad jag förstod så var det inte ens några svängdörrar. Det var inga dörrar alls. Det var öppet spår. Ja, ja, lite grann alltså. Och mysteriet med de ryska generalerna. Ja, Paasikivi slår till här nu. Och låter så här, de ryska generalerna är nu i förvar i väntan på en rättegång. Eller på rättegång. Åtalspunkterna baseras på mutor i mångmiljonklasser och anklagelser om storskaliga bedrägerihärvor. Viceförsvarsminister Timur Ivanov greps i slutet av april misstänkt för att ha tagit emot mutor för över 100 miljoner kronor. Coronor står det här, men det kanske är... Ja, jag såg det också. Ja. Coronor, jag vet inte vad. Jag vet inte, men det kan ju ha många betydelser där, vet du. Det kan det faktiskt. Ja, det måste man ju säga alltså. Ja. Ytterligare gripanden av HR-chefen för försvaret, Juri Kuznetsov, generalen Ivan Popov och biträdande chefen för ryska generalstaben Adam Shamarin innehåller alla anklagelser om utobedrägerier och stöld. Överste löjtnant Joakim Paasikivi följer utvecklingen noga. Han menar dock att det är svårt att säga vad det här tyder på. Nej, det är det inte. Man blir åtalad eller anklagade för korruption i en miljö där alla är korrumperade, säger Paasikivi och fortsätter. Det händer någonting i alla fall. Och det är en typ av utrensningar som pågår på relativt hög nivå i den ryska krigsmakten. Shoigu fick lämna sin position eller sin post som försvarsminister för 12 år, ersatts av ekonomen Andrei Belousov. En del har lyft förändringen som en del av Putins arbete för att komma till rätta med den omfattande korruption som har präglat landets armé. Sitter generalstabschefen Valery Gerasimov kvar, blir han omplacerad, och då är det en indikation på att något händer, säger Paasikivi. Ja. Det har inte redan hänt någonting. Jag menar, de arresterar generaler och skit. För det har inte redan hänt någonting. En annan sak man kan notera som tydligen Paasikivi missar, det är ju att han, den här försvarsministern som fick lämna efter 12 år. Shoigu. Kommer med säkerhetsrådet. Ja, men han är inte frispännande, va? Nej, han blev uppflyttad i säkerhetsrådet. Ja, vet du vad jag ser? Till skillnad från Paasikivi. Jag ser ett lock som de tar bort, för det har varit färdigt nu. Så. Så skulle jag säga. De tar bort locket och så sträcker de sig ner och plockar ut den här skiten de har hittat med locket på. Ja, men lite så kan jag säga. Och så sätter de dit ett annat lock nu och så skickar de han vidare till ett ställe där han gör nytta. Ja. Han har gjort den nytta han skulle. Där, ja, Eriks son-modellen kanske. Kanske det är det. Kanske det är. Och som sagt, vi har varit inne på det förut. Det här är inte den första utrensningen som man gör från Ryssland. Nej.
så är det. Ja. Men däremot så är det ju en som vi får hört talas om. Mm. Mm. Internationella brottmålsdomstolen ICC då, då. Karim Khan, mm. han visste att han petade på jättemord. Han begärde en arresteringsorder mot Israels premiärminister Benjamin Netanyahu. Men han anser alltså att han inte har något val alltså. Nej. Och ja, domstolen har hela världens blickar på sig, säger Khan. I Afrika, Asien och Latinamerika följer man kriget i Gaza noggrant. Är världens mäktigaste länder redo att stå fast vid sin egen retorik om en rättsordning och ett regelbaserat system? Du kokar ner till den här frågan. Vill vi leva i en värld där lagen tillämpas lika för alla, eller en värld där våra allianser för, ja, får oss att blunda? Mm. Men de här frågorna är ju berättigade faktiskt. Ja. Mm. Absolut. Och tänka sig att de kommer upp här nu och att det är han som tar upp dem. Ja. Mm. Det är ju konstigt. Eller det... kanske inte så konstigt. Nej, som jag sa innan, frågan för ICC är väl bara om det ska bort eller om det ska reformeras. Ja. Jag tror det ska reformeras. Och den spanska utrikesministern, jättekonstigt alltså, han tycker att östra Jerusalem ska bli huvudstad för Palestina. Mm, ja. Ska de dela på Jerusalem då? Tydligen i så fall. Kanske det skulle kunna vara bra att dela på det och hålla sams. Inte mig emot. Mm. Inte mig emot. Det kan man ju säga. Man kan ju fråga, vad fan finns det att bråka om egentligen? Ja, det kan man också fråga sig. Mm. Ja. Och det är klart, alltså, den frågan är ju naturligtvis det givna svaret efter alla dessa år. Ja, det finns mycket mord och grejer att bråka om så. Va? Men... ja. Vad handlar det om i grund och botten? Naturresursflöden. Mm. Ja. Inte religion. Tre svenska städer på listan över världens farligaste. Ja. Mm. Ja. Minsan. Det var roligt då. Ja, vad ska man säga? Alltså. Ja. Utvecklingen går framåt kan man säga. Ja. Ja, det kan man säga. Faktiskt. Mm. Mm. Som sagt, vad det ska bli, vad det blir här till svensken i gemen reagerar. Ja. Eller agera kanske för första gången i världshistorien. Klassiska skärgårdskrogen Wikströms fisk på Möja tvingas stänga. Och om man inte ska få, kan få folk att reagera på liksom att Östersjön håller på att dö och för utfiskningen och regleringen av älvan och de här grejerna. Då får man väl se till att ta bort lite matlagning i sammanhanget. Kan man göra. Mm. Det kan man göra. Faktiskt. Ja. Men sen, jag vet inte om det är nog, alltså det är många reagerar nog på att den och tycker det är för jävligt att den dör, det är klart Östersjön och sådär, men de tycker någon annan ska göra något åt det. Ja. Det är alltid det hela tiden. Det är alltid det hela tiden. Ja, visst. Faktiskt. Men som du säger, vad fan, när fisken är slut så är den slut då. Ja. Men då är det ju, ja, det är ju inte tidigt att reagera då. Nej. Ja. Så har det utlämnats en kartellledare, Nestor Isidro Perez Salas, utlämnats från Mexiko till USA. Mm. Ja, det är ju konstiga grejer. Jo, det som är konstigt tycker jag att det sker under Bidens vakt, annars han kan ta lite cred för det kanske, men ja, det måste la till. Men frågan är om alla är så roade av det då, i djupa staterna. Det tvivlar jag på. Jag tror inte någon enda djupa staten är road av det. Jag tror inte Biden är road av det heller egentligen. Mm. Och Jakob Wallenberg, ordförande i Svensk Näringsliv, han säger att en bred politisk överenskommelse är avgörande för ny kärnkraft. Kan man hålla med? Ja, det kan man hålla med också. Ja. Ja, visst. Absolut. Faktiskt alltså. Och så kommer vi till då din Gibraltarsund. Jaha, visst. Mm. Snacka om strategisk förträngning. Om man undrar vad det är för någonting, så här är ett lysande exempel. Ja. Det kan man säga. Du vet, det är ju bara en dryg, vad fan var det, 13 kilometer tror jag det var.
Ja. På smalaste stället. Ja. Och 900 meter ut. Ja. På djupaste. Ja, vad ska man säga? Man kan säga att det har det ju varit full fart hela. Jag la in från Wikipedia faktiskt. Där. De har ju diskuterat en tunnel där. Vet ja, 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 på 1800-talet. Ja, sen Barna Hedenhus ungefär. Ja, ja. Ja, nu stod det ju till, liksom, till och med, jag kan inte läsa upp hela det, stod det till och med att bland andra engelsmännen naturligtvis har ju diskuterat det i 40 år utan att komma fram till någonting överhuvudtaget. Det är precis som någon inte vill att det ska bli några tunnlar där. Ja, ja, det ska bara diskuteras och ingenting ska hända. Ingenting. Ja. För det är inte så tekniken finns. Mm. Ekonomin finns det ju bara, vi kan göra hur mycket pengar som helst. Ja. Ja. Säger, det kommer nog vad det lider. Det tror jag. Mm. Ja, det är mycket och sen, som... Ja. Ja, och sen Gibraltar i sig också som en jävla schweizerost naturligtvis. Ja, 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 ja. Mm. Visst. Så, och hur det ser ut liksom på andra ställen, det vet vi inte ens. Mm. Och sen har vi de här konstiga små stadsbyggnader. Det är ju städer som är då frihamnar på Afrikakusten. Ja, ja. Och det är Spanien som har dem. Det är Ceuta och en till. Mm. Ceuta vet jag själv varit där och bunkrat några gånger. Ja. Det är sådana här handelsfrizoner då. Ja. Tullfritt. Och... Lite som Åland nästan, va? Lite som Åland typ, vet du. Åt det hållet. Mm. Mm. Ja, och den ska vi nu, han har... Massa flyg. Enda skillnaden är att det pratar de faktiskt språket. De är under, det gör de inte på Åland. De är under Finland, men de pratar svenska. Och vi har taxfri färger dit. Ja. Nej, men statsbildningar är fan roliga saker, intressanta saker. Ja, vi kanske behöver lite global ordning på det här. Ja. Faktiskt. Ja, men lite så, va? Ja, det tror jag. Ja. För mig, det spelar ingen roll om hela världen hittar på ett internationellt system. Så tar jag lite nu och säger, det här är en frizon. Här har vi inga äldre. Ja, men typ. Ja. Det verkar i alla fall som det här kommer gå till sig ganska bra. Det jag säger. Det tror jag. Ja. Det håller jag med om. Jag tror på det med Danska Vinos flygplan som kommer där. Jag tror att den amerikanska militären är inblandad i det här. Jag tror att det här är ett stingoperationsbaserat folkbildningsprojekt. Tänk alltså, det gör jag med. Ja, men eller hur? Jag tror vi fanns samman, eller var inte med. Ja, visst. Och sen har jag en bild på 3 gånger Norberg med Alexander i mitten som vann då Nordiska mästerskapen för ungdomar upp till 18 i helgen. Mm. Och sen 16. Och sen tog han faktiskt brons i U21 också. Och det var ju liksom... Den han vann över i finalen åkte han ut mot... Är det dagen på lördagen han åkte han ut mot på... samma liv då? Ja, visst. U21. Så det var ju lite sådär. Men å andra sidan, han var väl inte intresserad av att ta 2 torska på raken sådär. Så det... Det kan man också förstå. Ja, hur som helst, ett stort grattis till Alexander. Ja, alltså. Grattis Alexander. Så. Absolut. Och sen jag ser också bilderna, för helvete, han har vuxit i kapp nu. Ja, det här var hans första tävling också i 81-kilosklassen. Faktiskt, han har gått upp från 73. Då. Ja, han har blivit tjock alltså. Ja, vad ska jag säga? Nej, inte så alltså. Ja. Och som sagt, Orban. Men det var ju roligt det där med judotävling. Det var därför jag liksom tyckte jag skulle ta upp det där. För att det fanns ju massa Färöarna och sådär fanns representerade också. Och 7 nationer i Norden alltså. Det tänker man ju inte på. Nej, Färöarna är det många som missar. Det verkar vara liksom ett... Ska man ha ihop alla nationer, ska man ha en sport som finns representerad? Är det Färöarna och Åland då också? Åland också? Ja, jag tror det var det också. Det stod 7 i papperna i alla fall. Sådär, så att, ja. Det blir ju Sverige, Finland, Norge, Danmark, Island, Färöarna. Och så gillar det bara Åland kvar då.
Grönland kanske? Nej, det räknas ju fan till Skandinavien. Nej, det är nog danskt. Ja, det är ju danskt i och för sig. Men... ja. Ja. Som sagt, var det här med statsbildningar, vet du. Ja. Mm. Ja, lagar och regler och statsbildningar. Ja, jag vet, det var ju problem för Ryssland också med judoförbundet där, va, tror jag. Mm-hmm. Ja, jag tror de åkte ur det där internationella judoförbundet. Det var inte konstigt det där, men jag märkte att han är ju intresserad av judo Putin, ja. Det är, ja, mm. Det är inte bara han, hela världen är intresserad. Det är ja, ja, ja. Ja, vilket jag inte visste innan Alexander började med. Jaha. Formerna kräver i alla fall då i de här sammanhangen att man skjuter salut för den här segraren då. Och ja, vi tog ut det här lite grann på att ja, Sverige hade ju den här idén då i alla fall om ja, vad var man sa? Ja, det gällde väl Archer också, tror jag det. Var det inte så? Jag är inte med det alls. Jo, hon är, vad man skulle använda för vapen, man skulle låta mot Ukraina. Ja, eller mot Ryssland, va? Eller ja, det menar jag. Ja, mot Ryssland. Från Ukraina, menar. Ja, jag kanske tyckte att man skulle använda salutkanoner då, eller? Ja, ja, vi tänkte vi tar ju det bästa vi har. Sådär, alltså. Men jag tror att det var lite sådär. Jag tycker det är konstigt. Det är med... sick. Ja. Det är så mycket som är så konstigt nu ibland, tycker jag. Jo, bra. Mm. Och Putin uppges av valt sida krigsorganens maktkamp. Hård utrensning. Ja, det är den här utrensningen. Väntas. Ja. Mm. Och det skriver franska eller Figaro. Mm. Ja. Innan årsskiftet. Ja, innan årsskiftet kommer dussintals, kanske hundratals personer på olika nivåer och försvarsdepartementet att gripa sig en källa. Ja, så kan det vara. Ja. Om någon nu har haft ett lock på och kört in spårvätska där från en plockande, då kan det nog bli så, ja. Mm. Det behöver man inte vara något analytiskt geni för att räkna ut. Då finns det dokumenterat en massa saker. Det gör det i så fall. Det är helt jävla säkert. Ja. Faktiskt. Faktiskt, ja. Och ja, NATO som sagt uppmanar till användning av NATO-vapen till att slå mot mål inne i Ryssland då. Mm. Ja, hon är ju stolen med själv nu, alltså, så står det så här att nu jävla får vi skicka på. Ja, men det känns ju nästan som det liksom är mucka gräl, va? Lite så, absolut. Och vad det gäller Stoltenberg, jag vet inte, jag har sagt det förut, han har suttit där gud länge och fan vet om han någon gång har gjort någonting som gagnar den djupa staten egentligen. Det är nästan så ju. Mm. Mm. Faktiskt. Och sen man får en kommentar där som den som skriver en modisk jävel om Stoltenberg. Jag är helt säker på det ändå faktiskt. Nej. Att han är moraliskt otadlig, det säger jag inte. Det... nej. Men nej, det är det här med skådespelare och grejer. Som sagt, ja. Han har suttit där i evigheter, precis som Teros för WHO, Schwabben för, och de har fan inte gjort något som har gagnat djupa staten, nu visar ju så här. Det har ju varit rena jävla kalanka-grejer. Alltså. Ja, visst. Absolut. Ja. Nästan som de... om man kan väl säga igen, så om de var trott på allting själva här under de här senaste åren, så de var bara beklagade. Mm. De är så jävla hjärndöda med att tvivla på det. Ja. Det är jävligt svårt att tro det. Ja. Och det är precis som du säger, det bygger väldigt mycket på att ha skådespelare som håller igång det här. För jag menar, vi säger så här då. Och om det inte var så att de verkligen stod för det de sa. Mm. Och tycker liksom att vi ska slå mot Ryssland för att kunna sticka upp till landet och plundra det på naturen. Men det är ju rätt många som har fattat. Det kommer ju aldrig gå liksom att göra så. Mm. Folk, då, det går inte. Nej, det har ju försökt nu i några hundra år. Det går inte. Och det man får känslan av här nu är att
Ja, de här måste ju ha varit på plats alltså. Mm. Från start. Man får mer och mer känslan. Någon gång fick de koppel på sig. Kanske från första början att de... Men någon gång har de fått ett erbjudande i så fall som gjort att ja, visst. Enda så frågan är, jag säga, det är liksom hur frivilligt gör de det här. Men igen, med den frågan ställd så det är det problemet i mitt. Ja. Och eller vad säger jag, engelska premiärministern tar paus då efter fiaskostarten. Och eller fotbollsfadäs och otajmat Titanic-besök då. Idiot, kappvändare eller skådis, det kommer väl visa sig framåt vad det lider. Ja, det är som med många andra. Ja, det är precis alltså. Exakt så. Precis, det är väl så. Så. Idiot, kappvändare eller skådis, det är en fan frågan. Ja. Och Kina varnar USA då för... Ja, de ska sluta upp med alla besök till Taiwan helt enkelt. De ska fan bara hålla sig borta. Ja. Och så ska de ansluta sig till den här One China-policyn. Det är ju det. Och liksom, det är ju inte inlindande eller någonting. Nej. Och vad var det häromdagen? Det var inte försvarsministern som sa att blod skulle flyta och skallar krossas. Det var det hade Taiwan om det inte blev så Kina ville. Så, ja. Det var länge sedan någon slängde de diplomatiska handskarna i språket. Senaste tidens svårigheter beror på svenskar och så vidare. Som på ett brutalt vis har lagt sig i Kinas inre angelägenhet. Nu verkar det precis som att konservativa counties alltså har börjat snegla på grannarna då liksom. Om man de vill byta stat. Ja, precis. Ja, faktiskt. Det är nog fan lite amerikansk folkbildning så det är jag misstänker. Ja. Så det är så. Ja, det är oplanerat. Men däremot är det konstigt på kåren. Det är ju på östkusten, det är Portland och Seattle och så. Men stor Washington är det, visste jag inte att det hette det där också. Nej. Det visste inte jag heller. Men... Ja, och om fisken ruttnar från huvudet då, och regimen skapar den första centralbanken. Där har jag hållit på länge. Vi har ju nere på 400 år hela tiden här. Och vi har haft botnisk handelstvång och vi har haft den här gruvfriden. Och... Ja, visst. Men borde, borde inte då, om fisken ruttnar från huvudet, norrlänningarna måste väl ändå rimligen ha förstått då att alltså det här som Axel Oxenstierna säger verkar ju inte vara till gagn för norrlänningarna i någon stor utsträckning. I Norrland har hade de vetat om i större utsträckning än vad han har sagt så hade de kanske förstått. Men de flesta vet inte om, men fan de vet inte ens att Oxenstierna. Nej, det är det liksom. De fick ju inte lära sig i skolan. Man kan säga att rörligheten på horisontalplanet för informationsspridningen, det var inte så stor. Den var begränsad. Kan man säga, ja. Till och med mer begränsad än idag. Och då gör de ändå sitt bästa. Ja. Anställd fyllde i fel ruta, fick hela börsen att krascha. Svinseriöst system. Det är förtroendeingivande det där för hela. Jävligt stabilt alltså, det får man säga. Och sen han fick 711 på anmärkningar eller någonting. Det var någon som kollade upp det där och vad fan var det som hade hänt då? Ja, det var någonting som var 711 i historien. Kommer inte ihåg på rocken. Ja. Ja, nej, jag vet inte vad man ska säga. Nej, narkotika för miljoner, kriminalvårdare häktad. Också jävla oväntat. Ja. Ja. Det är ungefär lika oväntat som att det är stater inblandade i narkotikasmuggling när det kommer upp i containerstorlekar. Liksom. Det är ju konstigt alltså. Jättekonstigt. Ja.
Och i lördags var det väl då, tror jag, så var hon Stina i farten. Ja. Med en artikel. Och ja, vad tycker du om Wallraff som metod? Vad ska jag tänka om TV4s granskning? Och signaturen Vilse i trollskogen. Och... Men jag avskyr verkligen en sån fråga. När någon frågar, vad ska jag tänka om? Du ska tänka själv. Ja. Och jag kan inte, hon svarar, jag kan inte säga vad du ska tänka. Bara att du ska tänka. Vilket kräver en del. Eftersom programmet är gjort för att du ska känna. Själv kände jag så mycket att jag fick skrivkramp i flera dagar. Och därför inte förrän nu kunnat börja formulera mig. Det har varit lite som att vandra i trollskogen på norra Öland när dimman lättar och man stegvis börjar kunna urskilja träden. Då, i knotiga och vindpinade tallar och omslingrade av murgröna och i alla gamla ihåliga stammar växer trädsvamp och lavar. Som i symbios skäler näring av varandra. Men lever de i symbios så skäl de inte av varandra? Nej, delar de, ja. Jag berättar för en bekant att jag ska försöka skriva något om trollfabriken. Ge dem vad de tål, säger hon. Krossa dem, lova mig det. Att du den här gången inte är så där å ena sidan och andra sidan. Alla måste fatta att vi står inför ett avgörande ögonblick. I kampen! Ja, hon brukar rösta på feministiskt initiativ, vet jag. Och har varit aktiv i rörelsen. Jag nickar bara tyst. Tänker på vad hon sjungit på fester om att alla borgare borde ha en kula i skallen. Tygpåsen hon bar i många år med texten Jimmy en gris. Det goda hatet. Vem får hata vem? Och med vilket språk och vilka medel? När upphör ett skämt att vara roligt? Jag minns när jag och mina vänner som barn satt och klippte ut kändisars ansikt ur tidningen och gav dem kroppar och pratbubblor från andra. Ja, collage som vi visar på skolans roliga timme. I trollfabriken, ja, två decennier senare kallas det för memes. Ja, kontraktet är brutet från alla håll. Exakt när blir det oskyldiga farligt? Exakt när förvandlades du till ko? Frågar en tjej i barnpubliken skådespelaren. När jag bestämde mig för att tro på det, säger hennes kompis. Klockren analys, för det var då den gemensamma överenskommelsen började. Den gemensamma överenskommelsen för det offentliga samtalet har sedan länge upphört att gälla. Kontraktet är brutet från alla håll. Och när Åkesson i sitt alternation säger att det pågår en sammansvärjning mot honom och partiet, är det bara en logisk konsekvens av att vi sedan länge accepterat att känslor likställs med fakta eller tankar då, som vi brukar säga här. Eller? Ja. Och det är nu det börjar bli kännbart på riktigt vilket gungfly vi givit oss in på. Med kränkthetskulturens krav på upphöjande av den egna upplevelsen till sanning. Ja. Den egna upplevelsen är alltid sanning, men den är enskild. Ja. Det är upphöjandet av den egna verkligheten till allmän sanning kan man ju kanske lägga till då om man vill. Ja, och tro där. Hon har ju rätt i det hon säger. Ja. Det är nu vi får ta konsekvenserna av att vi är vant oss vid att värdera ett budskap utifrån vem som är avsändare. Att vi slutar tänka själva. Det är ju, ja, ännu värre kanske om det bara finns en källhänvisning. Mm. Och källa på det är därför vad det är. Alltså. Ty blott om ens egen moraliska kompass rostat kan ett anonymt budskap utgöra ett verkligt hot. Med detta sagt anser jag dock en verksamhet som SD ägnar sig åt är djupt omoraliskt. Men vad ska vi göra med den insikten? Insikten att genom de dörrar vi öppnat kan andra personer med andra mål än våra egna göra entré. Den intellektuella ohederlighetens baksmälla.
Nu öppnar sig chansen till ett annat sätt att leva. Så skriver Göran Sonnevi i Det omöjliga och fortsätter. Ska vi ta den? Ska vi se den klart i ögonen? Jag tror att chansen springa är mycket liten. Vilket politiskt parti är på riktigt villigt att ställa sig upp och säga att de själva är en del av den korruption av det politiska samtalet TV4s granskning blottlägger? För även om SD med råge inte har en topplacering på korruptionsskalans indexlista så är trollfabrikerna bara en logisk konsekvens av det offentliga samtalets sammanbrott och digitaliseringsmöjligheter. Vem vågar säga att alla markeringar som nu kommer från olika partierna för att hävda sin oskuld blott är rekvisita i en föreställning som behöver sina troll? Till det som nu sitter på makten har gjort sig beroende av att SD krattar manegen för den politik de själva driver. Och allt för få i opposition är på riktigt intresserade eller modiga nog att driva en annan. Och därmed också prata politik. Då pratar man hellre om troll. Och den djupa skogen förvandlas som på Öland till reservat. Ja, i SVDs ledarpodd pratas om public service-utredningen och förslaget om att låta finansieringen öka de första åren för att sedan minska på 2030-talet. Varför frågar en av panelisterna? Ja, säger utredningsordförande Göran Hägglund. Vi var ju tvungna att ge SD något som fick alltså 2030-talet. Ja, man brukar ju säga att 30-talet är på väg tillbaka, säger programledaren lite skämsamt. Jag vet inte om jag tycker det är roligt längre. Vad gäller din fråga om Wallraff-metoden anser jag det är en metod som måste viktas från fall till fall. Personligen ser det som journalistikens civila olydnad. En sista utpost när alla andra vägar tycks stängda. Och som alltid bör hanteras med varsamhet. I synnerhet i en polariserad tid eftersom det är en metod som riskerar att öka misstron på grund av det av att det bryter mot etiska löfter som alla mellanmänskliga relationer bygger på. Men ibland helgar ändamålen medlen. Ibland. Mm. Nej, men jag håller med henne mot mycket. Mm. Faktiskt många saker. En sak som jag reagerar på när det gäller de här trollerigrejerna. Jag står ju kvar vid min ståndpunkt att politiska partier är trollfabriker. Att det är inte mer med det, va? Men en sak som är, om de nu har trollat sig in i helvete Sverigedemokraterna så har skickat ut massa vad är det de har sagt? Det har jag inte fått reda på. Vad har de sagt som är inte stämmer? Det undrar jag. Mm. Det handlar inte om vad har de sagt? Har de ljugit? En massa, vad är de har ljugit om? Vad är sakfrågan? Mm. Sakfrågan är att de har en trollfabrik. Men ni är troll allihop. Mm. Och nu använder ni den här jävla trollskogen liksom för att undvika sakfrågan. Mm. Ja, men jag tror inte Stina ligger riktigt så på ur det pedagogiska. Alltså, om ens, jag ska väl säga så här. Hon håller ju en nivå nu i alla fall. Så man får lätt föreställningen av att det skulle kunna vara någon annan, eller det skulle kunna vara inte Grock, men i alla fall. Ja, nej, men hon håller ju helt klart den moralfilosofiska nivån så där, va? Liksom. Ja. Men jag menar inte just henne nu, media överlag. Så här, vad är det de här trollfabrikerna har sagt som inte stämmer? Det vill jag veta. Mm. Jag menar, man kan ju dra ett steg till och säga så här, jag menar, om det inte stämmer vad som sägs i de här trollfabrikerna till någon del, hur kommer det sen så att när här talman, hur kan det uppfattas vara komik? Hur kan det vara något roligt med det då? Mm. Bra fråga. Mycket bra fråga. Mm. Och med den frågan, kära vänner, så har vi startat igång den här veckan. Det var duktigt av oss. Ja, det var duktigt av oss. Ja. Beröm, beröm. Mm. Ja, faktiskt. Ja, det var en seg måndag idag. Ja. Jag tror att det händer lite den här veckan. Det är nog inte helt omöjligt. Ja. Ja. Och glöm nu inte att vi befinner oss på 40 000 fots höjd. Mm. Mm. Faktiskt.
Och börjar ni kunna urskilja för mycket detaljer på marken, då får ni tänka på att stiga igen alltså. Mm. Ja. Faktiskt. Så är detaljerna det. Får inte stå i vägen för helhetsbygden. Träden för bara skog alltså. Ja, är det skogen för bara träd kanske då? Ja, men med det kära vänner så säger vi tack för den här starten på veckan. Och som sagt, nu gäller det att inte springa bort sig i detaljerna. Ja, ja. Än ska inte bli hetare och hetare. Nej. Nu ska det bli kallare och kallare, ja, precis. Vi lugnar ner det här alltså hela tiden nu. Mm. Det är precis vad som behövs. Det kommer att bli stressigt nog ändå utan att man ska behöva stressa själv. Ja, du vet när vi har kommit fram till oktober kommer det låter vi som de där änterna i Sagan om ringen pratar vi så här långsamt. Nu ska du prata, kom nu. Barum, barum. Ja, vi får läsa. Ja, ja, men ni vet inte vad som väntas. Nu ska ni få se. Ja. Vänta bara. Ja, snart är det inte ting. Ja. Nu vet folk vad de har sig fram emot. Ja, det är egentligen göteborgare som säger inte vad det är inte det. Alltså. Mm. Så är det. Ja. Det sägs ingenting på Entity-ting alltså. Mm. Det, så är det inte alls. Nej, okej. Okay. Med de visdomsorden så tackar vi för idag och så hörs vi senast på onsdag, kära vänner. Trevlig kväll på er. Ha det bäst.